morgon. Jag står här och dricker en kaffe. Sveper en kaffe, rättare sagt. Vi ska snart åka härifrån. Lilo ska hem till sin farmor en liten sväng. Och det är för att jag ska åka till sjukgymnasten. Jag var där för 4 dagar sedan. Och då fick jag konstatera att det är foglossning jag har. Och så fick jag lite övningar och så skulle jag använda ett sånt här foglossningsbälte. Och då frågade hon om jag hade ett sånt. Och jag har ett sånt. Jag använde det för typ 2 veckor sedan. Så att jag sa, ja men det har jag. Liksom. Bara det att när jag skulle använda det dagen efter då så hittade inte jag det. Och jag har letat som en galning. Så att det har jag inte kunnat använda. Men nu då i alla fall så ska jag åka dit och få prova så här TENS. Och se om det funkar. Och om det funkar lite grann så kommer jag få med mig en sån hem. Så att jag kan liksom gå runt med den. Och sådär då. Så hoppas vi att det hjälper. Vad säger du? Mamma. Ja, vad är det då? Ja, hjärtat. Jag kan inte flytta på soffan. Den är alldeles för stor. Ja, så det är det vi ska göra nu. Jag ska svepa upp mitt kaffe så ska vi ta på oss och åka sen. Jag ska vara där om 1 timme hos sjukgymnasten. Men jag tänker att det är bra att åka i tid så att jag inte bara droppar Lilo i dörren liksom. Duktig du är, Lilo. Var är den andra skon då? Hittar du den? Det var den ju. Backa. Så, då var jag klar hos sjukgymnasten i alla fall. Och det gick bra. Jag fick prova den här. Du kommer ihåg. Jag fick prova den här TENS-apparaten. Och jag tyckte det kändes bra ändå. Och nu fick jag ju med en hem så jag hoppas verkligen att det funkar. För igår hade jag så jäkla ont hela dagen. Och jag kände bara, alltså jag ber att det funkar. Sen fick jag också skrivit ut ett foglossningsband. Men det kommer inte förrän nästa vecka. Nu är jag i alla fall på väg till Simons mamma igen. Och ska hämta Lilo. Vi ska åka hem och sova tror jag först. Kanske äta någon macka och sen sova. Hon älskar skagenröra, märkte jag häromdagen. Jag satt åt det själv, så fick hon smaka lite. Och hon bara... Du har smör. Så, nu sover Lilo. Och jag brukar alltid passa på att sova när Lilo sover. För det är liksom den enda tiden på dagen som man kan... Slappna av lite. Men idag så har jag ganska mycket att göra. Jag har skrivit en liten to-do-list nu som jag måste ta tag i. Det är massa grejer jag behöver göra egentligen. Okej, jag har börjat göra lite pannkakor här nu. Dock insåg jag att vi har inget steksmör. Så jag hoppas att det funkar med att ta bara vanligt så här smör. Jag skulle ha beställt mat igår egentligen. Men jag glömde det och Simon glömde också det. Jag hade som mål för 2020 att jag ska vara bättre på att hålla ordning efter mig. Och också att jag ska beställa mat varje söndag. Det går sådär. Alltså jag är ganska bra på att hålla ordning när det väl är städat. Då tycker jag det är roligt att liksom plocka undan efter mig. Men så fort det blir stökigt. Då finns det liksom inget stopp. Då kan jag skita i och ta bort disken. Jag kan skita i allt typ. För då tänker jag att men jag ska ändå snart storstäda. Så då blir det så ut som fan istället. Alltså. Varför blir det alltid så? Det var en liten tjej som vaknade här nu. Så
Så, nu har jag diskat. Vi har ätit lite mat, bytt lite blöjor och sådär. Så nu har jag lite till att stryka från våran lista. Jag har också fixat lite inför fredag. För vi ska nämligen åka iväg, jag och Simon, på fredag. Det är ju Alla hjärtans dag på lördag, tror jag. Den 14, tror det är på lördag. Är det? Nej, 14 är inte på lördag. Och vi har faktiskt, eller Simon har bokat att vi ska gå på spa och ha lite så här övernattning och sådär mysigt. Jag fyller ju år också den 17. Simon har fixat lite barnvakt och vi har inte haft någon dag än där vi har kommit iväg och liksom bara spenderat tid tillsammans liksom. Sen Lilo föddes. Det enda vi har gjort är att gå på bio. Vi behöver det här, känner jag. Så nu har jag fixat lite inför det. Nu har jag dammsugit lite. Och direkt så fort jag gör någonting så får jag sån sammandragningar hela tiden. Nu har jag liksom bara dammsugit och typ plockat i diskmaskinen. Och jag får sammandragningar. I don't know why. Jag är inte superont i ryggen i alla fall. Det är skönt. Och jag tror att det är på grund av den här tensen jag har provat. Kanske. Jag tänkte i alla fall att det kunde vara kul att kolla lite i de här. Den här fyllde jag i när jag var gravid med Lilo. Och den här är tanken att jag ska ha fyllt i nu. Det har inte gått så bra med den boken, men här var jag väldigt flitig i alla fall. Vi ska kolla kanske om det står något kul om den här veckan. För jag går ju in i vecka 27 denna vecka. Så jag tänkte om det kanske står lite kul från förra graviditeten. Man kan jämföra lite. Då står det, jag känner mig vacker, lite klumpig och svettig. Det här tänker jag på mycket just nu. Får man sola när man är gravid? Solen har äntligen tittat fram. Ja, det var ju lite längre fram på året då, så. Ja. Det här ser jag fram emot. Att få köpa fina klänningar där min mage syns. Sen när hon är född ser jag fram emot att umgås med familj. Att se Simon hålla henne första gången. Det var ju mysigt. Så här tänker jag om barnets rörelser i magen. I skrivande stund sparkar det hur mycket som helst. Ibland är det mindre då jag... Och då blir jag extremt orolig. Inget dåligt för henne, min lilla bebis. Och så var det så här. Då. Nu har ju inte jag fyllt i någonting typ i den här boken. Ingenting efter vecka 20. Så att här ligger jag lite efter. Jag får ta och börja fylla i den snart, tänker jag. Kanske också kan jag ikväll. Det finns väldigt mycket saker jag ska göra ikväll. Jag och Lilo har precis badat. Vi hade egentligen tänkt att gå ut en sväng. Men det är typ storm ute. Så jag kände lite att vi går och badar istället. Jag hade i alla fall tänkt att visa magen. Jag är ju i vecka 27 nu. Eller jag går in i vecka 27 denna veckan. Och så här ser jag ut. Jag har verkligen börjat känna av det, alltså. Jag har ganska ont ibland. Men jag gillar ändå att se den växa. Jag tycker det är så fint med gravidmagar. Jag vill typ alltid ha en gravidmage. Men nu är det lite jobbigt också. Hej Lilo! Vill du hoppa i sängen? Lilo, kan du hoppa på rumpan? Doink! En gång till. Oj! Jag tror att jag har filmat väldigt mycket i den här videon. Så att jag tänker att det räcker här. Nu går vi mest och väntar på att Simon ska komma hem. Och sen ska vi bara ta det lugnt. Laga lite mat. Ja, det är lite gött. Sådär, en måndagkväll. Tack för att ni har tittat. Vi hoppas att ni tycker att det är kul att följa med oss här. Det är roligt att filma. Så kommentera om ni tycker det är kul. Glöm inte att följa Libros kanaler. Och gärna mig på Instagram också. Okej, ha det bäst. Hejdå.